Hat, ja. Han satt liksom i Belgien och lite i Frankrike och lyssnade på musik på LP. Och utan att träffa några jazzmusiker så tog han ut allt det där själv. Och spelade liksom Spiderbecks och Armstrongs trompet på sin gitarr. Och Fats Waller och Jelly Roll Morton och deras pianogrejer. Och trumslagarens kicks och allting. Så när han sen kom till USA och spelade sin gitarr med andra swingmusiker så flippade de ju helt ut såklart. De hade ju aldrig hört något liknande. Än idag så är det ingen som kan härma honom. För att det är liksom, det är inte bara musikern, det är anden i Django som är det stora. Han är viktig för alla gitarrister, och alla musiker. Jag skulle kunna prata egentligen en hel timme om detta, men jag får inte tillräckligt betalt av Tommy. Så Nästa gång. Han sa att han kan ha fingrar också. Ja, han blev av med sina fingrar där, ja, i en brand. Så han spelar ju alltid ihop med två fingrar. Ja. En liten detalj.